God morgon, god morgon, god morgon. Det är måndag. Jag vet inte riktigt vilken dag det är. Jag vet att jag har haft en helg full av feber. Tandkitta, glutta, glitta, grejer. Alltså, jag vet inte riktigt vad som har hänt och skett. Det enda jag vet att mina visdomständer håller på att växa ut. Eller håller på, de har gjort det snart i typ 3 år. Men liksom jag tror de håller på att växa ut ännu mer. Det känns skevt. Men i alla fall, välkomna till en ny vlogg med mig, Fredrik Stenberg. Jag känner så här att frukost är inte riktigt min starka sida och klockan är ändå 11. Då tycker jag att vi äter hellre lunch. Lunch blir bättre att göra. Jag har dock inte riktigt vet vad jag ska göra. Men det finns ju lite olika alternativ. Vi har, okej, vi har inte mycket alternativ. Vi har, vi ska göra pommes. Vi ska göra pommes. Det vad vi har till pommesen, det lär vi märka och se. Men vi har även marabou, grädde, kladdkaka. Så det är allt vi behöver. Och eftersom att jag vet inte vad som riktigt hände med min tand, eftersom den håller ju på att växa ut. Men det är också mina visdomständer jag gjort i cirka 4 år. Så liksom, jag kan inte riktigt visa det, för det kommer vara ganska snuskigt. Men liksom jag har 4 visdomständer som halvt växt ut. Så halva tanden syns och halva tanden är under tandköttet. Så man kommer där och bara, what the fuck händer? Så jag får, det värsta nu vid de här tillfällena, då får jag så extra ont. Alltså det är bara boom, och jag bara, när jag ska äta någonting. Så jag tänker att jag ska kolla lite extra noga, borsta extra noga. Och så är jag läst det, vi måste ändå vänta på att ugnen blir klar och varm. Annars så får jag väl vara utan mat. För det enda som är riktigt jobbigt med mina tänder, det är så att det blir så här ibland. Och sen så går det över, och då liksom, då har jag ändå inte hunnit söka någon tid för det. Och liksom sen när jag är hos tandläkaren, för liksom man går ju dit cirka en gång per år. Men nu behöver jag inte gå dit på 3 år. För ändå bara, kom tillbaka om 3 år. Jag bara, okej. Men liksom, när jag är där så säger de ju aldrig någonting om det, för de borde väl märka bara, hej Fredriks visdomständer har bara växt ut halvt och växer aldrig ut mer, eller är det normalt? Jag vet inte, det är oklart, men alltså jag får väl kolla och får väl besöka tandläkare. Jag vet inte vad som har bokat tid för detta, det är så oklart, men nu är ugnen klar i alla fall, så då måste vi lägga in den. Då öppnar vi. Och sen så har vi ju lagt på smör, vi har lagt på lite salt, vi har lagt på grillkrydda. När jag ska ha lagt på svartpeppar och sen så har vi även lagt på lite vitlökskrydda för att få lite smak. Så jag är fett redo att äta. Jag har både pommes, ketchup och sås, jag vet inte vad det heter. Och sen nu är jag redo att äta och njuta livet och försöka hitta någon tid för detta. För liksom, som ni såg, den bara fail. Så jag bara, nej, jag söker väl en annan gång och tid då. Jävla vårdsystemet. Jag vill bara inflika att jag tittar upp allting nu. Men alltså, jag mår så illa. Alltså, jag vet inte vad som händer. Och mitt hand bara, men vad ska jag göra om 100 år? Ser ni vilket fint vinterlandskap det är? Det är både snö och mycket med snö ut, och man bara kommer här, vad fint och fräscht det. Dock så är det inte så jättekallt, vilket är jättepositivt. Men det är fall så jag blir lite bara, var det ingen snö vid jul? Jag behöver inte ha någon snö nu alls. Men jag är på väg att gå på min bögfika, och en bögfika är så här att 2 stycken bögar ska gå på fika. I sånt där, det är så mycket mer speciellt än det. Förutom att jag tänker efter så här, jag bara, hej du, ta fika någon dag, liksom vad vi bara bestämmer då. Tänk om han tror det att det är en dejt. Men jag ser det som någonting bara, hej, vi kanske kan bli vänner. Men jag kanske tar det som en dejt. Hade jag tagit det som en dejt, kan vi göra det. Det kanske blir jättestilt, men jag ska falla på en bögfika nu. Och vi märker ifall det blir en dejt. Men det ska inte vara en dejt i alla fall. För jag bestämde att det bara är vänskapligt. Men jag vet inte vad han tycker, det vet jag, oklart. Oklart. Och det är framme i Södertull, och då ska jag hitta vart jag ska fika. Dock så vet jag att jag har fika på det där stället en gång innan. Men så det var fett länge sedan, liksom, kanske var ett år sedan. Det som är jättemysigt med det stället, det är verkligen inrätt, som är typ hemma hos en farm. Och liksom det är jättemysigt inre. Men jag ska inte ta upp någon kamera där, för jag tänkte att först om man träffar någon person kanske man inte trycker upp en kamera i någons ansikte. Jag hittar kaféet i alla fall, nu måste jag börja vänta på sällskapet eftersom att jag är först. Det jag bästa är bara tydligen att jag kom först, liksom att slippa. Jag ska verkligen så här och vänta. Men jag kommer alldeles strax till köpet, så skulle jag ändå snabbt i skolan. Och hans skola verkligen ligger 5 minuter bort, så känner jag bara, ja. Annars får jag väl gå till min gamla skola och säga, hejsan folket, har ni saknat mig? Men skylten som sammanfattar Café Curiosa: unik miljö, gammaldags fika, mysfika, hemtrevligt, hembakat, lugnt, bullar, god fika, nostalgi, mysig, Café Curiosa.
Och det kan jag verkligen hålla med om. Så vi på väg tillbaka, det var så stetigt som att när vi hade suttit där typ 2 timmar så kom mitt gamla umgåsgäng och man bara nej, jag vill inte umgås mer. Försvinn. Och den ena kollade på mig verkligen väldigt mycket. Men det var jättekul. Dock så blev jag lite så här. Alltså det var lite små stilt emellan oss, det är sånt det blir. Men alltså jag tyckte det var ganska bra. Och sen så skulle jag säga, ja men vi kanske ska avrunda och åka hemåt. Jag bara, nej, alltså till sig själv och inte till varandra. Så ja, nu är vi fall på väg hem. Jag ska börja typ Sabrina eftersom hon slutar på donken. Och så går jag hem och äta. Men dock är jag så trött, alltså det är verkligen döende trött. Det är gulligt att det är någonsin ett helt rosa kök. Vad mer behövs? Ingenting, man blir lycklig. Alltså, kolla. I know it. Ja, blev det sa då. Jag har kommit hem nu och gud, jag fick ett brev från Trafikverket, eller förarprovet Trafikverket Norrköping, om mina uppkörning och mitt kunskapsprov. Och liksom, jag blev lite nervös och man bara, det är så snart, men inte så långt borta, men det är så snart. Och så blir det den där som äter min kladdkaka. Vad tycker du om den? Den var asgod. Den är dock varm om man, den är dock godare om man värmer den. Då blir en kladdigare. Det funkar. Det är jävligt kladdigt nu alltså. Det kan alltid bli kladdigare. That's it goes. Kladdkaka är det bästa som finns. Ja, jag springer allt på hand. Jag vill inte vara med när jag ser det så här. Så du tänker att sluta filma. Vad gör jag då? Det har varit en jättetrevlig och jättemysig dag så i alla fall. Men det jag tycker var så kul är att jag har varit sjuk och hemma och helt döende. Så liksom det här är det närmsta sociala sumhänge jag kommit till det. Jag bara kommer här och bara, min hals gör ont, allting gör ont. Men vad gör det om 100 år? Jag har haft trevligt, mysigt och kul i alla fall. Det är det som är det viktigaste. Nu ska vi chilla lite här i rummet och bara ta på oss själva. Det är det vi gör. Åh, vad varm jag var. Åh. Jag behöver småfrysa lite, men det är bara för att jag är lite småsjuk fortfarande. Dock börjar klockan bli mycket nu, jag ska alldeles strax sova. Så säg tack för att ni följde med, glöm till att kommentera eller göra vad ni vill. Eller kan ni bara slusha iväg, puss och kram.